Av alla som bor i Sverige är nu en femtedel födda utomlands. Det visar den senaste prognosen från Statistiska centralbyrån. Och den största gruppen utrikesfödda kommer från Syrien. Körövning på Syriska riksförbundet. Noha Basergi kom till Sverige från Aleppo för 30 år sedan. Hon tycker det känns bra att träffa och hjälpa andra syrier som kommit mer nyligen. Samtidigt fanns det fördelar med att vara en av de första från Syrien. Skillnaden är att när vi kom så var det... Först var det inte till exempel arabiska kanaler. Var det inte mycket folk som pratade arabiska. Så för oss kändes det direkt liksom... Vi hade bara svenska språket att prata. Enligt SCBs prognos för i år så är nu mer än femtedel av de som är folkbokförda i Sverige födda i ett annat land. Ja, nu har Sverige blivit ett av de länder i världen som har högst andel invandrare, människor födda utanför landet. Det har konsekvenser, inte själva invandrarskapet i sig, men snarare det faktum att det är en så heterogen grupp som har kommit hit från så många olika länder, med olika språk, med olika religiositet, med olika etnicitet. Det gör ju, vet vi ju från mycket forskning att det har negativa effekter på tillit mellan människor. Alltså man litar mindre på människor som tillhör en annan grupp. Det går att komma förbi det där, men som till en början så är det en utmaning. Hej då, vi ses imorgon. Noha Basergi jobbar på en förskola. I Syrien hade hon en agronomutbildning. Hon känner många högutbildade syrier som kommit de senaste åren. Om man tänker att man ska integrera sig, ja, det är självklart språket först. Och sen efter språket kanske man ska ta tillvara vad har de för kompetens, vad kan vi använda deras kompetens. De som är negativa till flyktingmottagning har länge varit fler än de som är positiva. Men sedan 90-talet minskade motståndet gradvis fram till flyktingkrisen 2015. Efter den tog opinionen ett rejält kliv i mer restriktiv riktning igen. När politikerna signalerade och sa att det här går inte, vi klarar inte av att ta hand om människor som kommer, vi har inte ett system som kan svälja den här situationen, då reagerade också opinionen. Efter det så ser vi då en förändring. Och tidigare så verkade de här bilden var väldigt positiv. Man ville göra positiva berättelser, det förstärkte en opinion och att det här nog fungerar ganska väl. Nu ser vi en omvänd tendens att man lyfter fram det negativa som inte är påhittat men som ju är en del av verkligheten. Det får väldigt mycket uppmärksamhet. Man ser att det kostar att ta emot många flyktingar. Vi märkte den här eftersom det blir också mindre chans att få jobb. Det är också värre liksom, att få bostad. Så allt det här påverkar själva svenska folket. Och det är självklart de ska reagera. Och i takt med att allt fler flyktingar har sökt sig till Sverige har det också skett stora förändringar i den svenska inrikespolitiken när det gäller just synen på flyktingar och invandring. Nu vädjar till svenska folket om tålamod. Om att öppna era hjärtan. Valrörelsen 2014. Sverige är sedan länge ett av de länder som tar emot mest flyktingar i Europa. Generösa regler, permanenta uppehållstillstånd och lätt för familjen att komma efter. Vid den här tiden var Sverigedemokraterna det enda partiet som opponerade sig. Snart skulle saker förändras. Flyktingkrisen hösten 2015. Till en början, stort engagemang. Vanliga svenskar ger just nu av sin tid, sina pengar och sina bostäder för att hjälpa till med flyktingmottagandet. När man går ute på stan och känner att folk, det är någonting som har skett, alltså någonting har hänt. Och det var bred politisk uppslutning. Mitt Europa bygger inte murar. Vi hjälps åt när nöden är stor. Det vi är överens om, väldigt många av oss, är att människor ska kunna söka skydd i EU och i Sverige. Senare samma höst, en helt ny politik. Nu måste kort uttryckt fler människor söka asyl och erbjudas skydd i andra EU-länder. Tillfälliga uppehållstillstånd, minskad anhöriginvandring, pass och ID-kontroller. De nya reglerna blev en tillfällig lag. Debatten fortsatte.
Unga afghaner som riskerade utvisning protesterade och efter många turer fick de förra året en chans till en ny prövning. Det här var väldigt viktigt för hela det medmänskliga Sverige och alla de som har kämpat för de här ungdomarnas möjlighet att få en tryggad framtid. Regeringen, Vänsterpartiet och Centerpartiet röstade ja, de andra partierna nej. Invandringsfrågan hade nu blivit en politisk skiljelinje. Det här förslaget undergräver rättssäkerheten i svensk migrationspolitik. Det är ett förslag som lockar personer att söka sig till just Sverige utan asylskäl. Idag diskuteras frågan överallt, bland annat i Socialdemokraterna. Så måste vi ändå kunna diskutera, vad är det vi klarar av på ett rimligt sätt, ta emot och snabbt integrera i samhället? Det vi behöver göra, det är att se till att vi håller bra fart på Sverige. Inte att diskutera hur många människor rymmer Sverige. I riksdagen ska nu en ny och långsiktig politik tas fram. Åsiktsskillnaderna är stora. Nyligen inleddes en stor utredning. Men vad ska resultatet bli när alla från Sverigedemokraterna till Vänsterpartiet ska ha ett ord med i laget? I augusti nästa år ska utredningen vara klar. Nu ska det handla om oss som bor här i Sverige och synen på vilka vi är. Nya siffror från Statistiska centralbyrån visar att det nu är 2 miljoner människor i vårt land som är födda i ett annat land. Och det här är den högsta siffran någonsin och det innebär att Sverige idag är ett av de EU-länder med högst andel utrikesfödda. Och även vad de som kommer till Sverige har sina rötter har ändrats. I decennier har ju Finland varit det vanligaste ursprungslandet. Men nu har istället gruppen som kommer från Syrien följt av Irak gått upp. Vad innebär då det här och hur påverkar det här bilden av vad det är att vara svensk? Det ska vi nu diskutera. Det ska vi göra med våra två gäster som sitter här. Lisa Pelling, ledarskribent på Oberoende Progressiva Dagens Arena. Och Anna Dahlberg, politisk redaktör på Oberoende Liberala Expressen. God morgon. Okay. Vi börjar med dig, Lisa Pelling. Hur reagerar du på de här siffrorna? Ja, men det är en ganska stor ökning. Vi var 1 miljon utrikesfödda redan år 2000. Så på 20 år så har vi blivit 1 miljon nästan fler utrikesfödda. Och det är klart att det förändrar Sverige. Vi blir mer som Kanada, ett invandrarland. Och det är också en identitet som man som land kan ha. Och som ett land som Kanada till exempel har visat är en väldigt positiv identitet. Mm. Vad tänker du, Anna Dobbe? Vad gör det här med Sverige? Nej, men jag tänker också att det här är ju ett helt nytt Sverige och jag tror inte riktigt att alla är medvetna om de här siffrorna. Man jämför till exempel med USA, som man ju brukar se som det stora invandrarlandet, de har då ungefär 13-14% utrikesfödda av befolkningen. Så vi har ju sprungit om dem i råge och Storbritannien ligger ungefär på de nivåerna också. Så att vi sticker verkligen ut här och det som kan oroa mig är att jag uppfattar inte att vi har valt det här. Det är en sak om vi skulle liksom välja ha en vision om att vi ska vara ett invandrarland. Nu har det liksom blivit så här och jag tror som sagt inte riktigt alla medvetna om hur snabb den här demografiska förändringen varit. Och då kanske det inte finns legitimitet riktigt för det här projektet som du pratar om. Vad är faran med det då? Att vi inte har valt det? Att många inte riktigt förstått det? Nej, men dels så tänker jag att vår integrationspotential vi har liksom gått över den. Vilket, men det var mycket lättare för om det kanske var 1 eller 2 nya i en klass till exempel. Då var det lätt att komma in och lära sig svenska språket och så vidare. Nu har vi skolor där långt över 90% är utrikesfödda eller har utländsk bakgrund. Vi klarar inte riktigt av integrationsprojektet. Det är ju en väldigt, tycker jag, nedslående del av detta. Sen tror jag också att det finns en risk. Det ser man ju i vissa länder att majoritetsbefolkningen reagerar, blir lite rädda över utvecklingen. Det här sägs ju då, en del av forskningen säger att det här driver liksom nationalism. Och vi ser ju på Sverigedemokraternas siffror att här finns någonting. Människor är lite rädda inför den här utvecklingen. Och känner kanske en förlust för ett Sverige som man liksom inte tycker att man själv har varit med om att förändra. Jag tror att skulle det här göras så skulle det gjorts med legitimitet, med liksom en slags öppen diskussion om att det här är ett Sverige vi vill ha. Nu blir det mycket svårare, tror jag. Vad säger du då, Lisa? Du säger att det är en styrka att vi har fått hit. Ja, och jag håller inte riktigt med Anna Dahlberg, för det är klart att beslut kring migrationspolitiken har hela tiden fattats demokratiskt i riksdagen. Och då är det så att vi kan inte bestämma över konflikter
är i omvärlden och att människor måste fly och det påverkar oss. Däremot så har vi bestämt oss för att vi ska vara ett land som står upp för asylrätten. För att vi tror att det är någonting bra, men också för att vi ser det som ett sätt att organisera mottagandet av flyktingar i världen. 80% av alla världens flyktingar tas emot någon annanstans. Om vi säger att principen ska inte vara att den som är närmast en konflikt ska ta emot flyktingar, då ska vi få en fullständigt kaotisk situation i världen. Så det är liksom vår lilla investering i en princip som bygger på att den som har en flykting som knackar på dörren ska öppna den dörren och pröva. Har man rätt att stanna så ska man få stanna. Har man inte skyddsskäl så ska man återvända. Men vad säger du då, Anna Dahlbergs... Jag tänker att hon menar att Sverige saknar en vision för hur vi ska... Jag tänker att allt det här är ju politiska frågor som kräver politiska svar. Alla länder måste syssla med integration hela tiden. Vi föds fullständigt outbildade, helt inkapabla att klara oss själva. Och vi investerar i förskola, i skola, i yrkesutbildning, i arbetsmarknad som fungerar. Vi bygger bostäder. Alla framgångsrika samhällen sysslar med det här hela tiden. Nu måste vi integrera människor som har flyttat hit. Det är också görligt. Men det är klart att vi kan göra fel politiska val. Bostadsmarknaden till exempel fungerar inte alls idag. Där skulle vi verkligen behöva bygga bostäder för människor med lite mindre inkomster så att man kan börja ha ett eget hem och sen ta sig ut på arbetsmarknaden med den tryggheten som utgångspunkt. Mm. Men det finns politiska svar på de här frågorna. Under förra veckan så sa ju statsminister Stefan Löfven vi ska inte ha fler flyktingar, vi ska ha färre. Och det här skapade ju en stor debatt, inte minst inom regeringen. Nu har vi fått siffror på att nästan var femte som bor i Sverige är utrikesfödd. Hur kommer det här påverka synen på invandring? Det här är ju också alltid en fråga. Pratar Stefan Löfven om att vi ska ha färre än vi tog emot 2015? Då tror jag att de flesta tycker att ta emot 163 000 asylsökande på ett år, varav de allra flesta kom på bara 3 månader. Nej, det var på gränsen för vad vi kunde klara av. Man kan bygga ut kapaciteten. Ingenting är liksom fast, utan det är dynamiskt det här. Men pratar han om att vi i framtiden ska ge ett mycket mindre bidrag till att upprätthålla asylrätten? Då tror jag att det är fel, för då tror jag att vi riskerar asylrätten och då får vi en väldigt kaotisk värld. Vad säger du, Anna Dahlberg? Nej, jag tror att opinionen ändras ganska snabbt nu och i mer restriktiv riktning. Och jag tror också att jag tycker man har varit så oförberedd också på att vi får in andra värderingar också i Sverige. Var sjätte niondeklassare i storstäderna har nu problem med hedersproblematik. Och det här är på något sätt vi i Sverige säger, det ska vara nolltolerans. Men nu har vi ju släppt in 2 miljoner människor från en annan bakgrund. Det är klart att det kommer andra värderingar in i Sverige. Det är vi också väldigt oförberedda på. Det är på något sätt svenska värderingar ska gälla. Ja, men nu är det väldigt många andra svenskar också. Och den diskussionen har vi inte riktigt heller kommit in på. Jag tänkte, Lisa, du har ju sagt att Syrien är liksom det Sveriges närmsta grannland nu, rent mänskligt. Mm. Vad får det för konsekvenser? Ja, men så är det ju. Väldigt många svenskar kommer ju ha en väldigt nära relation till Syrien. Tidigare var Finland rent geografiskt vårt närmaste grannland. Och nu har väldigt många människor en relation till Syrien. Man har anhöriga där. Och det kommer ju också in i klassrummen såklart. Mm. När bomberna faller nu över Syrien så är det människor som är oroliga för sina vänner, släktingar, kusiner, nära anhöriga där. Och det måste man också ta vara på. Det har ju du också påpekat många gånger, Anna. Det som är lite paradoxalt här är att man har väldigt fokus på asylinvandringen, men ganska lite fokus på arbetskraftsinvandringen, som faktiskt idag är lika stor. Om man är lika, och börjar på väg att bli större. Lika många anhöriginvandringar som kommer tillsammans med arbetskraftsinvandrare som anhöriga till asylinvandrare. Och där verkar politikerna inte alls redo att diskutera några begränsningar. Fast man ser att väldigt många av dem far väldigt illa här. Hamnar i sektorer i arbetsmarknaden. Det är svårt att upprätthålla vettiga villkor, vettiga löner. Bidrar till en ibland till och med brottslig ekonomi i Sverige. För att vi inte klarar av att ha kontroll på det här. Vad säger du då, Anna Dahlberg? Vad innebär det att vara svensk idag, tycker du? Jag tycker ofta att de där frågorna är ganska svåra. Men liksom den positiva versionen skulle vara att vi får en inkluderande, fungerande svenskhet. Jag tror dock att i och med att det har blivit så många människor som har kommit på kort tid så finns det säkert en risk. För många av dem lever också i parallellsamhället att de själva inte ser sig själva riktigt som svenska. Och att majoritetsbefolkningen inte riktigt uppfattar dem som svenska heller. Så att den här harmoniska, öppna svenskheten som skulle vara en bra vision tror jag kan få problem. Mm. Mm. Tack så mycket, Anna Dahlberg och Lisa Pelling. Ja, gymnasielagen för ensamkommande unga fungerar inte. Det menar Sveriges kommuner och landsting som skrivit till regeringen och krävt att lagen ses över.
1 juli 2018 fick vissa ensamkommande under en begränsad tid ansöka om uppehållstillstånd för gymnasiestudier. Sveriges kommuner och landsting är kritisk till gymnasielagen på flera punkter. Otydlighet i lagen ger stor belastning för kommuner. Låga språkkunskaper minskar chansen till jobb och möjlighet till permanent uppehållstillstånd. Ökad risk för att fler går under jorden och framväxten av ett parallellsamhälle. Regeringen går inte SKL till mötes. Justitieminister Morgan Johansson skriver i ett sms att lagen gäller och det är inte aktuellt med en översyn. Och nu är vi med oss Anders Knape som är ordförande för Sveriges kommuner och landsting, med från Karlstad. Anders Knape, ni har vänt er till regeringen och vädjat om att de ser över gymnasielagen. Vad är problemet? Ja, problemet är att våra medlemmar upplever att de kan inte tolka den här lagen så att de kan lämna besked till de som är berörda av den hur de ska agera och vad de ska göra. Otydligheterna är så stora och de ansvariga myndigheterna har heller inga svar att ge till våra medlemmar. Det råder en enorm frustration ute bland de som jobbar med den här typen av frågor, och de känner sig som gisslan i en situation där det är frågan om människor kommer att få en framtid i Sverige eller inte. Och det kan inte vara rimligt att studievägledare, lärare och sådana som har att jobba i professionen ska ges den uppgiften. Det är faktiskt så att regeringen måste ställa upp på ett samtal med SKL, som i politisk enighet har krävt det. Jag blir väldigt förvånad att man bara avfärdar de starka signaler som kommer utifrån hela Sverige om att detta har havererat. Får jag bara fråga, när du säger att de kan inte tolka lagen och de vet inte vilka besked de ska ge till de här ensamkommande då, vad är det för besked du pratar om då? Ja, de får till exempel frågan, vad ska jag läsa för att jag ska ha så goda förutsättningar som möjligt att kunna få stanna i Sverige efter avslutade studier? Man har inte kunnat definiera vilka utbildningar som det gäller. Man har inte kunnat definiera hur man ska värdera de utbildningarna. Man har inte kunnat definiera vad det är för ramar för hur det här ska genomföras. Det är helt enkelt så att man har skapat en lag som är fullständigt kortsluten i sin utformning, och det är fullständigt oacceptabelt att vi ska stå i fronten och försöka förstå vad lagstiftaren inte kan redovisa för oss. När ni skriver till regeringen så skriver ni också om de regler som gäller för de som har fått uppehållstillstånd via den här gymnasielagen. De säger att de senast 6 månader efter att de avslutat sin utbildning ska kunna visa att de har en varaktig anställning. Annars så får de inte permanent uppehållstillstånd. Det där tror ni blir svårt för många. Varför det? Ja, vi kan ju se idag redan att det är många som dels inte klarar av sina studier, dels inte har språkkunskaper som är tillräckligt bra. Men vi vet ju också att de ska konkurrera med de som har gått igenom hela det svenska skolsystemet. De som kommer ut på arbetsmarknaden som pratar en flytande svenska. De ska konkurrera med en allt tuffare arbetsmarknad i en situation där också vi har en arbetsförmedling som har abdikerat i princip från sitt uppdrag i hela landet. Det här går helt enkelt inte ihop. Det här är ett rop på hjälp från våra medlemmar, och jag skulle som regering verkligen vara intresserad av att försöka medverka till att lösa det här. Vi har sökt migrationsminister Morgan Johansson, men han har meddelat att han inte kan delta ikväll. Här finns dock Rasmus Ling som är migrationspolitisk talesperson för Miljöpartiet, det parti som tydligast drev gymnasielagen. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Ja, om vi ska börja där med det här att människor ute i kommunerna, studievägledare och så, inte vet vilka besked de ska ge till de här ensamkommande om vilka utbildningar de ska gå. Varför är det så? Till att börja med så tycker jag att det är jättebra att SKL har lyft den här problematiken och belyser den här frågan. Vi är ju måna om att gymnasielagen ska fungera så bra som möjligt, både för kommunerna och för de ensamkommande som det berör. Men när du hör Anders Knape, hur fungerar det? Ja, nej, men det finns uppenbara problem, och jag tror att staten behöver ta ett större ansvar. Vi har skjutit till medel i budget, och det kommer vi behöva göra framöver också. Men vi behöver ju vara lyhörda även för andra förändringar och som kommunerna behöver. För vi förstår att de behöver planeringsförutsättningar.
SKL menar att den här gruppen dessutom då kommer att få svårt att få jobb när de är klara med sina utbildningar och därmed få permanent uppehållstillstånd. Vad ska hända då? Ska de utvisas då? Det är ju för tidigt att slå fast hur det kommer bli. Men lagen är ju skriven på ett sånt sätt så att det finns rekvisit som man ska nå upp till. Man ska först studera och sen ska man få ett arbete. Men, en varaktig anställning? Ja, precis. Som inte får det, för det här är ändå en grupp där man kan tänka sig, vi vet hur svårt det kan vara för alla som kommer utrikesifrån att få jobb, särskilt efter ganska kort tid i Sverige. Ja. De som inte lyckas nå upp till det här, ska de utvisas? Vi drev igenom gymnasielagen för att vi hade en situation där ensamkommande hade kommit till Sverige och på grund av långa handläggningstider efter den väldigt speciella, exceptionella situation vi hade blev bedömda som vuxna och inte den ålder de hade när de kom. Vi vet att gymnasielagen har haft brister och SKL pekar ju på flera av dem. Men vi vill ju naturligtvis att de som omfattas av lagen och har rotat sig i Sverige ska få möjlighet att stanna. Men betyder det att det där kravet på varaktig anställning inte ska gälla, eller? Jo, alltså lagen är ju skriven som den är. Sen så jobbar det nu också en kommitté som ser över framtidens migrationspolitik. Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centerpartiet och Liberalerna är överens om att där driva en ny human skyddsgrund. Börjar den lagen gälla så kan ju de som omfattas av gymnasielagen komma i fråga för att stanna av humanitära skäl. Humanitära skäl och ny sån där humanitär skyddsgrund. Humanitära skäl har tidigare använts för något hundratal per år. Skulle det kunna vara något som man använder för att se till att flera tusen får stanna alltså? Ingången är ju naturligtvis att de som omfattas av gymnasielagen ska komma i arbete och vi vill ju gärna föra dialog också med bland annat SKL om hur så många som möjligt kan komma i arbete efter avslutade studier. Har ni Socialdemokraterna mer på att den här humanitära skyddsgrunden ska kunna användas för gymnasielagens ensamkommande? Nej, men vi sitter ju i den här parlamentariska kommittén och vi har ju inte alls hunnit så långt ännu. När det gäller de som omfattas av gymnasielagen så vill ju vi naturligtvis att de som går i skolan i Sverige och som rustas för att kunna klara en svensk arbetsmarknad och som har fått ett första uppehållstillstånd, nu är i fråga för förlängning, att så många som möjligt av dem också ska klara de kraven som finns i lagen. Ingen översyn behövs, säger Morgan Johansson. Vad säger du? Alltså det är en översyn av den lagen som är en del av den tillfälliga lagstiftningen. Det är ju inte aktuellt, men vi sitter ju i den här migrationspolitiska kommittén. Så vi ser ju över en rad frågor där. Men SKL ropar på hjälp, säger Anders Knape. Ja, men det är ju man behöver ju inte göra en översyn av lagen. Däremot är det viktigt att föra en dialog med SKL. Och det gör vi gärna från Miljöpartiet. Det utgår jag från att regeringen också gör. Anders Knape, vad säger du om det där? En dialog, räcker det? Det som är problemet som jag ser det är ju om man parallellt nu håller på och diskuterar ett annat system och så jobbar våra medarbetare med att försöka tolka en lag som inte fungerar. Alltså det blir ju ett fullständigt moras på det sättet. Jag är glad för att i alla fall Miljöpartiet vill prata och förstå de här problemen, men det vore ju bra också om Miljöpartiets representanter då i regeringen drev det så att vi får regeringen till bordet och kan få ta en ordentlig diskussion om hur vi ska lösa ut de här frågorna. Där får vi säga tack till Anders Knape med oss från Karlstad, alltså tack också till Rasmus Ling här i studion. Och nu har vi med oss Mats Knutsson från Moderatstämman i Västerås. Mats, om vi ändå skulle börja med att säga något om den här frågan, att gymnasielagen nu kommer upp igen och diskuteras och kritiseras. Hur välkommet är det för till exempel Socialdemokraterna och migrationsminister Morgan Johansson? Ja, i det här läget så är det nog det Stefan Löfven och Morgan Johansson minst av allt önskar sig. För att redan nu finns ju stora spänningar mellan Miljöpartiet och Socialdemokraterna i migrationsfrågan. Man drar helt olika slutsatser om den framtida migrationspolitiken. Hela den frågan ska nu behandlas i en parlamentarisk kommitté. Det är en sak, en annan är ju IS-svenskarna i Syrien, både terrorister och deras anhöriga. Vad ska ske med dem också där? Är det en tydlig konflikt mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Sen har du ju hela
den politiska delen av det här. Förra gången när gymnasielagen var uppe så kostade det Socialdemokraterna uppskattningsvis 2-3 procentenheter i opinionstapp på grund av att man drev den här frågan. Och det var ju för att Miljöpartiet pressade på. I det här läget så har ju Socialdemokraterna inte råd med ytterligare opinionsförluster, för man har redan tappat väldigt mycket på grund av regeringsöverenskommelsen. Sen har du lagen i sig. Vi ska komma ihåg att redan när den infördes så fanns ju en massiv kritik om att man inte kunde förutse konsekvensen av den, för att det var hastigt hopkommen och illa underbyggt enligt bland annat lagrådet. Mats, just nu pågår som sagt Moderaternas stämma i Västerås. Ett av de förslag som har klubbats är att partiet vill ha en utredning av en sänkt straffmyndighetsålder. Idag är man ju straffmyndig i Sverige från 15 år. Det innebär ju inte att man sätter någon 15-åring i fängelse, det gör man ju inte idag. Men det handlar om att till exempel kunna då sätta in ungdomsvård och den typen av saker. Och den, tittar man hur det fungerar i Europa så är det lite olika. I Tyskland har man 14 år till exempel, och vi tror att inom ramen för en större översyn, när man tittar på flera saker, så kan det här vara en sak att faktiskt utreda. Ja, Mats, varför föreslår Moderaterna det här? Ja, naturligtvis säger man ju då att det beror på brottsutvecklingen, att allt fler unga är tungt kriminellt belastade, att de utnyttjas av kriminella gäng just för att de är unga och därmed inte straffmyndiga. Men intressant i det här sammanhanget är ju också att hittills är det ju bara Sverigedemokraterna som vill ha en sänkt straffmyndighetsålder. Och det här förslaget, liksom många andra som rör kriminalpolitik, migrationspolitik, integrationspolitik, som ska prövas på Moderaternas stämma den här helgen, det signalerar ju en hårdare politik från Moderaternas sida, en återgång till en mer traditionell politik. Och det gör Moderaterna, inte minst för att försöka då skydda sin högerflank mot Sverigedemokraterna. Tack så mycket, Mats Knut. Sen samstyret med Sverigedemokraterna i spetsen tog över i Sölvesborg så har kommunen fått stort utrymme i den svenska debatten. Kommunen beskrivs som ett skyltfönster för Sverigedemokraternas politik. Och en av de mest omdebatterade frågorna, det är kommunens försök att slippa ta emot nyanlända som Migrationsverket vill placera i kommunen. Strax så hör ni kommunens sverigedemokratiska ordförande Louise Eriksson och kommunalrådet i Södertälje, socialdemokraten Boel Gunder. Men det är det här det handlar om. Hösten 2015 och ett rekordstort antal söker asyl i Sverige. Inom ramen för migrationsöverenskommelsen presenterar regeringen tillsammans med allianspartierna en ny bosättningslag. En lag som innebär att kommuner är tvingade att ta emot ett bestämt antal nyanlända per år. Några kommuner tog ett väldigt stort ansvar medan andra kommuner inte gjorde det, och det är orimligt. Antalet bestäms bland annat utifrån befolkningsmängd, arbetsmarknad och tidigare mottagande. I år så har exempelvis Sölvesborg anvisats 14 nyanlända. Och sedan lagen infördes 2016 så har målen över lag nåtts. Så ser man till antalet som anvisas så har det minskat. Från de två första åren då 21 700 respektive 23 600 anvisades till kommunerna enligt bosättningslagen, till årets 9 000 nyanlända totalt. Samtidigt så utgör dock anvisningarna bara en del av kommunernas mottagande, då en majoritet av de nyanlända ordnar bostad på annat sätt. Lagen har sedan den infördes varit omdiskuterad, och den senaste tiden så har alltså debatten blossat upp igen. Där diskussioner pågår i flera kommuner och där Sölvesborg nu utmanar lagen som de menar strider mot principen om kommunalt självstyre. Och här i studion då, Boel Gunder, socialdemokrat och kommunstyrelsens ordförande i Södertälje. Välkommen hit. Tack så mycket. Och i kommunhuset i Sölvesborg, där har vi Louise Eriksson som är ordförande där. Du är sverigedemokrat, välkommen du också. Louise Eriksson, varför ska inte Sölvesborg ta emot nyanlända som andra kommuner? Ja, vi har ju sagt att det är framförallt av två viktiga orsaker. Dels har vi ju principen om den kommunala självstyrelsen som faktiskt framgår i vår grundlag idag. Vi menar att den bör väga tyngre än den här framhastade, oseriösa lagen. Vi tycker att det kommunala självbestämmandet är viktigt och är avgörande. Sen handlar det också om att kommunerna har inte kostnadstäckning idag, inte minst på lång sikt. Man betalar ut statsbidrag bara några år, men sen så står den kommunala skattekronan där och får betala för följden av en ansvarslös migrationspolitik, och det tycker inte vi är rätt. Så ni försöker då stoppa anvisningarna, Boel Gunder, det här är något som du har reagerat på. Vad är problemet, anser du? Ja, för det första är det ett problem att en kommunstyrelsens ordförande i Sverige, i en stad i Sverige, vill bryta mot
en lagstiftning som riksdagen fattar beslut om. Det är besvärande tycker jag. Och de 14 flyktingar som är anvisade till Sölvesborg, jag tror nog att Sölvesborgs bostads- och arbetsmarknad skulle klara av att ta emot dem. Och kommer de att vägra så kommer de här 14 personerna inte att försvinna, utan de kommer ju att hamna någon annanstans. Kanske i svarta hyreskaruseller och bli utnyttjade av kriminella i segregerade bostadsområden, vilket är fallet med EU-bolagen idag. Vi låter Louise Eriksson svara på det. Louise Eriksson, varför ska inte Sölvesborgs kommun följa lagen som alla kommuner, det som riksdagen har bestämt? Nej, men vi vill ju ha en prövning av den här lagen. Det är ju därför vi vill göra det här. Vi anser att grundlagen bör gå före och vi välkomnar en prövning av det. Och vad den slutar i, det får vi ju se helt enkelt. Men jag anser som kommunstyrelsens ordförande att mitt primära ansvar, det är mina kommuninvånare. Och det är de som jag kommer att företräda främst. Sen om Boel i Södertälje hellre vill företräda sina partikamrater på riksnivå och istället strunta i sina egna kommuninvånare, då får det stå för henne. Men då är det ju kanske bra att vi har ett kommunalt självstyre. För då kan ju Södertälje ta emot så mycket man vill, medan Sölvesborgs kommun och andra kommuner som inte uppskattar den här lagstiftningen kan göra någonting annat. Kommunens intressen går före, säger Louise Eriksson. Varför är det orimligt att kommunen ändå har inflytande över det som faktiskt händer där? Nej, men inflytande är väl en sak, men att inte vara med om det gemensamma ansvarstagande är ju ansvarslöst, och att hänvisa till kommunala självstyret som inte är till för att man ska smita undan ett gemensamt ansvarstagande, utan att man får bestämma, man har en frihet att bestämma hur man tar sig an de åtaganden som man får. Och man är del av ett Sverige, och har man omtanke om landet så medverkar man till att integrationen fungerar. Och varje kommun som smiter undan på det här viset, de medverkar till att segregationen ökar i Sverige. Louise Eriksson, om man då ser på väljarna i Sölvesborg, så är även en majoritet av väljarna i din kommun i riksdagsvalet röstat på de här partierna som ligger bakom den här lagstiftningen. Kan man inte med det perspektivet tycka att det är rimligt att det, då kommunen också är med och tar emot? Ja, nu är det ju flera kommuner, även kommuner som inte har Sverigedemokrater som ordförande i kommunstyrelsen, som har gått ut och motsatt sig den här lagstiftningen. Nu senast i TV4, inte minst i deras granskning. Det är inte nödvändigtvis så att man tycker precis samma sak på den kommunala stolen som man tycker på nationell nivå. Utan man företräder sina kommuninvånare främst. Och det är vårt grunduppdrag. Vi ska tillse att vi får en långsiktigt hållbar tillväxt. Vi ska tillse att vi kan klara vårt välfärdsuppdrag, och då måste vi föra en politik som gör att det också kommer gå. Och det går inte med de här 14 personerna? Nej, jag tycker att Boel här börjar i fel ände. Det handlar inte om att kommunerna ska ta ansvar, utan det här är ju en statlig angelägenhet. Det är riksdag, det är regering som har beslutat om den här politiken. Då får de också ta ansvar för den. Och fungerar den inte då i kommunerna, då kanske man bör ändra sin migrationspolitik istället. Bullgodner, Louise Eriksson, menar att det då finns inte täckning för när man då får personer anvisade, så får man inte tillräckligt med pengar. Staten tar inte sin del av ansvaret då, menar hon. Alltså, hur ser du på den kritiken? Ja, men det är klart att vi alltid kan diskutera vad staten bidrar med till kommunerna så att det funkar i kommunerna. Men man kan inte bidra till segregation på det här viset. Vi har haft kommuner i många år i Sverige som har vägrat ta emot flyktingar under den tid det har varit frivilligt. Vilket har gjort via EBO-lagen som finns, där man kan välja fritt var man vill bo om man kan det, har bidragit till att Sverige är enormt segregerat, och flera kommuner, inklusive Södertälje, har blivit segregerat. Under en period så tog vi emot 10 000 flyktingar, medan Täby och Danderyd och Ekerö till exempel vägrade, och de tog inte emot någon annan via... Men ni är ju då ett slagträ i den här debatten, så att säga. Louise Eriksson har tidigare pratat om att de inte har det utanförskapet som till exempel då finns i Södertälje. Kan du förstå att det finns kommuner som tycker att nej, vi ser på Södertälje och så vill vi absolut inte ha det, och att det, därför så säger vi nej? Ja, nej, men Södertälje är ett extremt exempel på när andra har vägrat ta emot flyktingar, och EBO-lagen har lett till att, där man får välja fritt, och har lett till att Södertälje har blivit segregerat. Det har kommit väldigt, väldigt många just till oss. Så vill inte vi ha det. Vi vill ha ett ordnat mottagande där alla kommuner hjälps åt, där alla flyktingar anvisas till alla Sveriges kommuner på ett rättvist sätt och tas emot på ett ordnat sätt,
där kommunerna upplåter bostäder i befintligt bestånd. Det är det enda sättet som vi kan bryta segregationen och skapa integration i Sverige då. Och det är jätteviktigt. Men det man är rädd då från Sölvesborgs sida är att man skulle då hamna i en liknande situation som ni har hamnat i. Alltså, kan du med det perspektivet förstå att man säger nej? Nej, det kan jag inte när det handlar om 14 flyktingar. Jag tror det handlar lika mycket om att blåsa upp oro och rädsla som Sverigedemokraterna brukar jobba med, som att inte behöva ta emot 14 flyktingar. Utan det tror jag verkligen att Sölvesborg klarar av. Och gör man inte det, då får man fråga sig, klarar Sölvesborg av sina andra åtaganden? En bra skola för alla barn, extra stöd till de som behöver extra stöd, hemtjänst till de som behöver det. Vi låter Louise Eriksson svara på det. Det handlar om att blåsa upp oro och rädsla, säger Boel Godner. Vad säger du om det? Jo, men det är just den här naiviteten hos kommunpolitiker som har lett till en ganska illavarslande situation i många kommuner idag. Här står Boel och pratar om att det var 14 personer. Men tittar man på Sölvesborgs mottagande förra året till exempel, så kom det 84 personer. Därför att med de här anvisningarna så kommer det också en efterföljande anhörigvåg. En fjärdedel av de som kom förra året till Sölvesborg, det var anhöriga till ensamkommande. Och vi vill ju agera innan det är för sent. Vi vill agera på ett annat sätt än vad Södertälje kommun har gjort. Och vi vill förbehålla oss rätten att göra det, därför att vi tror på det kommunala självstyret. Finns det några andra frågor då? Det är ju ett riksdagsbeslut, men kan du tänka några andra frågor där ni inte heller då skulle behöva följa lagen, till exempel när det gäller skolplikt eller äldreomsorg och så vidare? Men det här handlar ju om att vi gör en annan tolkning av lagen, och vi välkomnar att få det prövat. Sen får vi se vad en sån process slutar i. Vår uppfattning är att grundlagen bör stå före en sån här framhastad och dålig lagstiftning som är totalt ogenomtänkt. Och om det då visar sig att vi får rätt, ja, då får ju man på riksnivå ändra sin migrationspolitik helt och hållet. Får vi fel, då visar det också hur urvattnad och urholkad den här lagstiftningen om det kommunala självstyret är. Och det är också en viktig diskussion. Det är då något som ni ville få pröva. Tack så mycket Louise Eriksson för att vara med oss från Sölvesborg, och tack så mycket Boel Godner för att du var med här i studion. Tack så mycket. Här i studion nu Lena Micko, socialdemokratisk civilminister, och Jimmy Åkesson, partiledare för Sverigedemokraterna. Välkomna bägge två. Tack. Lena Micko, allra först, hur reagerar du när du ser det här reportaget? Ja, det är en bild som jag väl känner till och som regeringen känner till. Det är besvärligt i många kommuner, och framförallt är det många mindre kommuner som har det extra svårt. Och det kommer att behövas en diskussion både om mer resurser men också om hur vi styr kommunerna och vilket ansvar kommunerna kan ta för sina åtaganden och samhällsservice gentemot medborgarna. Jag ska återkomma till det där strax. Jag vill höra vad du tänker när du ser det här reportaget. Jag tycker det är ledsamt att se hur en socialdemokratisk regering för en ansvarslös politik, och sen vältrar man över kostnaderna för den på kommunerna. Det är det vi ser effekterna av nu, och det är skrämmande. Vad menar du med ansvarslös politik? Ja, det här är ju väldigt starkt kopplat till inte minst den stora flyktingvågen som vi hade 2015-2016, där staten tar delar av kostnaderna initialt de första två åren. Men nu är det kommunerna som får stå för de kostnaderna, och då ringlar köerna till socialbidrag långa. Jag tror vi återkommer till den här frågan sen, för just i Timrå, om vi stannar kvar där nu, så är just inte flyktinginvandringen det stora problemet, även om det finns Jag vet att väldigt många väldigt ofta hävdar det, och ett socialdemokratiskt kommunalråd kommer inte att vilja tillstå inte heller Moderaterna som jag pratade med idag. Ja, men jag hävdar att det är en väldigt stark bidragande orsak i princip alla kommuner i landet idag som har varit tvingade att ta emot asylinvandrare trots att man kanske inte har haft möjlighet att göra det. Men du får svara på det där då. Ja, absolut. Jag känner ju väl till kommunernas situation, Jimmy Åkesson, och jag vet att kommunerna har gjort väldigt, väldigt många insatser när det gäller flyktingmottagandet, inte minst när vi hade den stora krisen 2015. Sen är det så att på många håll så har man också lyckats väldigt väl med utbildningsinsatser, arbetsmarknadsinsatser, att få människor i jobb. Och man behöver också många flyktingar, för det fattas medarbetare. Och det är otroligt viktigt att fundera på det här som också i grunden kanske för reportager. Det är bra att vi har människor som lever allt längre, och vi har fler barn som föds. Men vi har för få som är i arbetsför ålder. Vi måste få fler i arbete. Där finns det mycket mer att göra. Jo, då måste vi vända på varenda sten. Alltså jag är ledsen, men det är så verklighetsfrånvänt att höra dig säga det här. Att vi behöver arbetskraft, och därför har det varit bra att kommunerna har fått ta emot flyktingar. Det är fullständigt verklighetsfrånvänt. Det blir en extrem belastning på den kommunala ekonomin. Och det går direkt ut över välfärden. Det går direkt ut över
skolan, det går direkt ut över äldreomsorgen, det går direkt ut över omsorg om andra, inte minst de med funktionsnedsättning och liknande. Men, det är den stora orsaken. Jag vill ändå fråga dig, för du var inne på att det krävs mer resurser, sa du. Är det så att ni, för att om man tittar på er budget då lägger ni hälften så mycket pengar i generella bidrag till ökade bidrag till landets kommuner jämfört med Sverigedemokraterna till exempel. Ni lägger ungefär 5 miljarder, ni lägger ungefär 10. Varför lägger ni mindre än Sverigedemokraterna? Nej, men så här är det, att det här är ju en början på förstärkning som finns i budgeten. Vi har sagt att det kommer att fordras mer resurser. Det Sverigedemokraterna gör, det är att man skär ner i andra änden. Man skär ner på arbetsmarknadsinsatserna. Ja, men det är ju fakta, det är bara att titta på er budget. Man skär ner i arbetsmarknadspolitiken, och det är ju det vi behöver lokalt för att ha möjlighet att anpassa till en arbetsmarknad som finns runt om i vårt land. Så menar du att ni egentligen ger mer fast det ser ut som ni ger hälften så mycket? Ja, vad jag vill säga är att det stämmer inte när de säger att de ger mer, för att i andra änden så tar man tillbaka det. Nej. Vad säger de där med Åkesson, att ni liksom skär i ger med ena handen och tar med den andra, det så att säga? Intressant. Det vi möjligen tar från kommunerna, det är kopplat till etableringsersättningen. Det är en kostnad för kommunerna ungefär på 1,5-1,7 miljarder per år. Det är det man då möjligen skulle gå minus. Det kompenserar vi mångdubbelt genom generella statsbidrag till kommunerna. Så du menar att ni inte skär ner på arbetsmarknadsinsatser? Vi skär ner på er fullständigt meningslösa arbetsmarknadspolitik, ja. Så gör vi stora satsningar på inte minst små och medelstora företag, i utbildning och i andra omställningsinsatser. Men det som ni gör, och det är ju samma sak som ni har hållit på med i decennier, men som inte har lett till något resultat. Vi ser ju fortfarande hur arbetslösheten är enorm bland inte minst utrikesfödda. Långtidsarbetslösheten är enorm bland utrikesfödda. Och ni förmår inte hitta nya lösningar på detta. Och någonstans måste ni förstå att den här arbetsmarknadspolitiken, som ni kallar det, som egentligen är bidragsjobb och annat till människor för att snygga till statistiken. Så det vad är din lösning inte då? Långsiktiga lösningen här och nu, det är att staten tar ansvar för sin politik. Ni lägger 5 miljarder i år, vi lägger 10. Men totalt så svarar vi upp mot det som SKL bedömer att kommunerna behöver. Ni är inte ens i närheten av det. Sen gör vi dessutom stora satsningar kopplat till små och medelstora företag, lärlingsanställningar och en lång rad andra saker som på riksskapar riktiga jobb, men, inte men, de här låtsasjobben. Ja, men Jimmy Åkesson, det här stämmer ju inte. Jo, det stämmer. Det är ju faktiskt på det viset, för att människor ska kunna komma i arbete så krävs det olika insatser lokalt. Jag har en erfarenhet av att arbeta med det här praktiskt. Jag vet att man måste kombinera utbildningar med arbetsmarknadsinsatser för att komma in på arbetsmarknaden. Jag har varit det här tar ni bort. I 21 år. Och dessutom så är det på det viset att när ni har stupstocken i sjukförsäkringen, då kommer du att hamna hos kommunens ekonomiska bistånd. Och det är ju också att övervältra på kommunen. Kan du åtminstone tillstå att det finns en enorm överrepresentation bland socialbidragstagare hos utrikesfödda? Det måste du åtminstone kunna tillstå att det är så. Det finns väldigt olika orsaker till man går till på ekonomiskt bistånd. Jag frågar om det finns en överrepresentation. Det finns ett glapp, där funnits ett glapp, och det har jag kritiserat också, att staten inte har kunnat finansiera hela vägen när det gäller etableringsersättningen. Men det här är också en fråga som varierar runt om i kommunerna. Det är inte huvudorsaken till att vi också har underskott i kommunerna. Inte minst Dagens Nyheters reportage visar på det. Ja, jo, det. Och det här är så viktigt att faktiskt hålla sig till fakta, Jimmy Åkesson. Hörrni, till sist lite kort om vi vänder på det, så har inte kommunerna ett eget ansvar? Jag tror även SKL i sin rapport idag skriver att man kan prioritera och effektivisera. Alltså, är det så? Borde kommunerna prioritera hårdare? Alltså jag är fortfarande kommunpolitiker, jag har varit det i över 20 år. De flesta kommunpolitiker är väl medvetna om behovet av att effektivisera, prioritera. Det är det enda vi har sysslat med under alla år jag har suttit i kommunpolitiken. Det vi ser nu, det är någonting annat. Nu går man med stora underskott. Nu krävs det antingen nedskärningar, inte bara effektiviseringar, riktiga nedskärningar i kommunerna eller skattehöjningar. Och skattehöjningar är ingenting som löser någonting långsiktigt, utan det är något för att tillfälligt lösa ett underskott. Men det skapar ju snarare strukturella problem. Man får en sämre arbetsmarknad, färre arbetar, och på sikt så minskar det snarare skattebasen i kommunen. Hur ser du på det där? Är det så att kommunerna själva kan ta ett större ansvar här? Kommunerna gör väldigt mycket, men det kommer också behövas en diskussion om hur vi kan digitalisera mer till exempel. Men det första jag skulle vilja se, det är ändå att vi minskar på detaljstyrningen från statens sida gentemot kommunerna och medriktade statsbidrag. Och där finns det en hel del som vi behöver leverera ganska snart. Och det är ni faktiskt ensam. Mer generella statsbidrag, färre riktade. Vi får se. Tack bägge två för att ni kom hit.